Tack så jättemycket! Den enda. Det känns, känns väldigt jobbigt. Men det finns många som håller på med forskning om högskolepedagogik, ska jag säga. så att det kommer att bli fler professorer i högskolepedagogik, förhoppningsvis, framöver. Tack som sagt jättemycket för att jag får komma hit. Jag har blivit ombedd att komma hit och reflektera lite grann kring studenters lärande och studenters förståelse. och Kanske som ett sätt att inspirera och förhoppningsvis kanske kan säga någonting som är nytt också. Jag vet inte. Eh, om inte annat så kan det skapa underlag för diskussion och nätverkande efteråt. <går> om ni inte håller med. Eh, jag tänkte börja med att säga någonting om, om studenters lärande och forskning om studenters lärande. Jag kommer att hålla min presentation ganska mycket utifrån den forskning som jag har bedrivit sedan tidigare. Så det blir lite grann att gå tillbaka till de käpphästar som högskolepedagogisk forskning kan säga bygger på. Det finns många föreställningar om vad högskolepedagogik ska syssla med, och vad pedagogik är och hur vi kan jobba med pedagogiska frågor. Och så jag tycker om att understryka vissa poänger som jag alltid vill göra i de här sammanhangen. Uh, nu ska vi se att jag trycker på rätt knapp. Ja. Temat för min reflektion är ganska mycket förståelse. Och förståelse är något som jag jobbat med på olika sätt, att förståelse är det vi vill att studenter ska utveckla på olika sätt. Vi vill att de ska utveckla teoretisk förståelse ibland, vi vill att de ska utveckla förståelse för profession i vissa sammanhang, vi vill att de ska skapa en bättre överblick av vad de kan och vad de ska kan kunna genom att de lär sig olika saker inom ramen för olika utbildningar. Och jag har jobbat en del med, med frågor som rör förståelse. Och en intressant ingång i att titta på hur, hur studenter upplever sin egen förståelse är just att, att försöka förstå studentperspektivet i det här sammanhanget. Vi kan definiera förståelse på olika sätt, men frågan är hur når studenterna förståelse och hur upplever de själva den förståelse som de utvecklar? Och när man tittar på forskning om studenters lärande så kan man säga att förståelse är någonting som man inte alltid har adresserat särskilt mycket. Och det saknas ganska mycket faktiskt, forskning om just förståelse och förståelseprocesser. Särskilt då när det gäller hur studenter utvecklar förståelse inom ramen för olika akademiska professionsutbildningar, um, till exempel inriktade då på att man ska lära sig ett specifikt stoff och sen kanske relatera detta till en yrkesverksamhet. Eh, så att det här är en intressant lucka, skulle man kunna säga. Det finns en del forskning, men inte särskilt mycket. Den forskning som finns man säga, betonar att förståelse är någonting som är mer än att bara tillägna sig kunskap. Man kan ha kunskap om någonting, men förståelse är vad ja, David Perkins, som är professor vid Harvard i USA, jag brukar kalla för knowledge plus, alltså någonting som är mer. Att, att kunna tänka, eh, tänka med vad du vet. <laughs> Använda de kunskaper som du har eh, och också att förhålla sig flexibelt till den kunskapen som du har tillägnat dig. Samtidigt är det väldigt svårt att veta hur och vad studenter tänker. Och Det vet vi alla som examinerar studenter i olika sammanhang. Hur manifesteras deras kunskaper? Hur kommer de till uttryck på olika sätt? får de utrymme att uttrycka sin kunskap. Men samtidigt så är det också så att förstå hur studenter relaterar till undervisningsinnehåll och hur de förstår detta undervisningshåll är helt centralt för att vi ska kunna jobba med vidareutveckling av undervisning. till exempel. Jag som lärare som försöker att förstå vad studenter förstår av det jag säger i en undervisningssituation, ja, jag måste ju försöka decentrera och liksom relatera till vad studenterna kommer från för perspektiv för att få en bättre uppfattning om vad de kan och hur jag kan hjälpa dem vidare i tänkandet. Om vi vet någonting kan man säga från tidigare forskning när det gäller just förståelse och när det gäller lärprocesser, ja då kan man säga att vi vet att studenter utvecklar förståelse på olika sätt eh, och att denna förståelse kan beskrivas och begreppsliggöras på, på en rad olika sätt. Det kan vara stora skillnader i djup, i djupet i den förståelse som studenter utvecklar, bredd, struktur och upplevelse, inte minst, av förståelse. Hur de själva kan redogöra för sin förståelse, när man till exempel i ganska eh, ingående intervjuer ber dem beskriva ett specifikt ämnesstoff. Så. Ibland kan man få väldigt målande beskrivningar av detta. Det finns en hel del studier om detta. Vi vet också att utvecklingen av förståelse ibland är så intensiv att det involverar liksom utvecklingen av så kallade kunskapsentiteter det man kallar för knowledge objects, där studenter i princip ritar upp en mindmap, eller beskriver en mindmap, som de kan relatera till och som ständigt aktualiseras när man ställs inför frågor som relaterar till det de kan. De kanske kan till och med dynamiskt använda denna Eh, begreppskarta som de har utvecklat, och beskriva i detalj hur de tar steg för steg, steg, för, steg för att kunna till exempel besvara Och, frågor. Eh, och, och Det kan man väl säga illustrera en slags dynamisk process och en pågående process. Så att Lärandet som studenter ägnar sig åt i ett högskolesammanhang är just en, en dynamisk process som när den synliggörs kan liksom understryka flexibiliteten i tänkandet. Och så. Väldigt ofta så fokuserar vi på produkter, det vill säga det som faktiskt blir resultatet av det där tänkandet. Men den här processen kan se väldigt olika ut. Och Det är ju den som är lite intressant för oss som lärare att få ta del av. Vi vet också en hel del om hur förståelse utvecklas inom ramen för olika discipliner, där olika sätt att tänka eh, så här konstitueras och underhålls. Eh, och Det här är någonting som man inom den högskolepedagogiska forskningen har, har man betonat väldigt mycket på senare år, alltså att, eh, att, att man säga, erkänna ämnesdidaktikens betydelse för eh, undervisning och lärande. Att det ser väldigt olika ut inom olika discipliner, och vi måste förstå den ämnesteoretiska basen för att kunna, kunna förstå hur vi kan hjälpa studenter framåt. Så ämnet är extremt viktigt. Och som ämnesföreträdare så är det ju också viktigt då att reflektera över vad är den pedagogiska potentialen i hur jag beskriver och representerar ämnet? Ger jag studenter förutsättningar för att förstå de sätt att tänka som gäller inom ramen för mitt ämne? Och hur kan jag göra det på bästa sätt? Om man ska säga någonting om lärande i högre utbildning generellt och hur det kan beskrivas så kan man väl säga att mycket av forskningen tyder också på att vad studenter gör när de navigerar igenom en utbildning, det är att de utvecklar ett slags sammanhang för sitt tänkande. Det är en, slags, en komplex process som bygger, bygger kontexter för tolkning av förståelse och lärande. Eh, där studenterna successivt blir klarare över vilket sammanhang de befinner sig och bör befinna sig när vi relaterar till de lärandemål som vi gärna vill understryka och lyfta fram i utbildning. Och det handlar då om att utveckla ett slags disciplinorienterat sammanhang. Så det är inte vilket sammanhang som helst. Jag kan, som student kan jag uppleva att jag förstår, för personlig del. så att nu har jag förstått det här. Men disciplinen kanske liksom konstituerar ett helt annat sätt, att. och understryker ett annat sätt att förstå, som jag måste relatera till. Hur är det läraren tänker? Hur vill läraren att jag förstår? Därför brukar man ibland skilja på personlig förståelse å ena, ena sidan och målförståelse å andra sidan. Och Det här relaterar ju lite grann till det här systemet som vi ofta jobbar i, som är målrelaterat. just. Vad har vi för mål? Vad är det för typ av förståelse vi vill att studenterna ska utveckla? Och hur kan den där personliga förståelsen som de faktiskt utvecklar inom ramen för en utbildning relateras till det som vi kan kalla målförståelse? Och När man ber studenter beskriva förståelse får man ibland den här typen av bilder. Och jag tycker att det här är en tacksam början. Nu är det här hämtat från en läkarstudent som går ett program, då ett akademiskt eh, professionsinriktat program. Och den studenten sa så här, man skulle beskriva förståelsen. Det är väl lite grann som att lägga ett pussel. Man har den där bilden på kartonglocket och sen börjar man lägga några få pusselbitar och ser inte alls vad det ska föreställa. Men ju fler pusselbitar du lägger så blir det klart för dig. Det är nog det närmaste jag kan beskriva det, tror jag. Sen märker man allt eftersom terminerna går att det var nog rätt bra att vi gick den här kursen, för allting kommer igen och man fattar sen mer i efterhand. Man får ihop hela bilden på något sätt. Och det låter ju väldigt bra, kan man tycka. Man får ihop bilden på slutet i alla fall. Men lite ofta så blir det någon slags friktion på vägen. i det här. Men just det där med att ha en bild man relaterar till. När jag har visat det här citatet i olika sammanhang så har just en problematisering uppstått. Så att, men hur ser man den där bilden från början? då? Men ja, det är ju det som är kruxet. Det är det man kallar för inlärningsparadoxen ibland. Hur ska jag veta vad jag ska lära mig om jag inte redan visste vad det var jag skulle ha lärt mig? Eh, då så, var ska jag söka kunskap någonstans? Men som en utgångspunkt för att beskriva förståelse så ger det här en ganska intressant bild av att börja reflektera över vad är det för process involverad i detta pusslande? Och det kan se väldigt olika ut. Jag kommer att ge några empiriska så att, tvärsnittsbilder eh, ifrån studenter som läser en utbildning inom ramen för eh, ingenjörsutbildning. Men det är också så att den här förståelsen kan också bli fördröjd. Och Det är också någonting som, som jag tror är viktigt att reflektera över när vi tänker att vi ska skapa förutsättningar för studenters lärande. Att, att Det är inte en friktionsfri process, och det är inte så att alla förstår precis lika snabbt och samtidigt som det helst av allt skulle vara. Det är så mycket lättare att planera en sådan utbildning. Ja. Men när studenter beskriver förståelse beskriver de ibland en fördröjning. och Så här lät det på en eh, student som har just läst en ingenjörsutbildning. sa så här, Det är alltid samma sak när man börjar på en ny labb. I det här fallet var det då en datorlab. Man har en massa referenser till böcker som man ska läsa igenom, och det gör man ju, för annars funkar det inte. Men det är alltid det här att man fastnar i början på något sätt. Det är runt omkring för att få igång själva programmerandet. Och sen när man kommer in i allting, oftast en månad efter att man har gjort labben, så bara ”ja, men var det så?”. Så att det blir hela tiden förskjutet. Den här nirvana-känslan kommer för sent hela tiden. Man fattar ju, men det känns ibland lite hopplöst under tiden. Sen efteråt så, ja men det här är ju så svårt, varför låste jag mig på det här? Och ödslade så mycket energi på det. Och Det intressanta här, det är att man kan tycka att det här är trivialt, ja, man förstår det här i efterhand. Men i ett formellt utbildningssammanhang som är planerat, där föreläsningar bygger på varandra, eller där seminarier ska plocka upp det som sägs på föreläsningar, och där lärare refererar tillbaks, som vi sa förra gången, eller som ni förstår sen tidigare, så blir den här fördröjningen ibland problematisk. Ett brittiskt forskarteam de fick i princip eh, samma resultat när de intervjuade studenter i ja, undervisnings och forskningsintensiva miljöer, där studenterna sa så här. ”In second year I got a better understanding of what I learned in first year. Now in third year I’ve kind of learned what I was supposed to know in second year. It’s a shame that I never felt I learned it in the actual year it was taught. When you're being taught something you're just de desperately trying to learn it, and there's not necessarily a whole lot of interest. You're scrambling back to notes, preparing for the exams, trying to understand the course. Later on you do get interested, and then things start to fall into place. Och det här är lite grann, relaterar lite grann till det här första citatet med pusslandet, att ja, men successivt faller bitarna på plats, men det sker en fördröjning, och den tycks vara systematisk. I det här fallet rör det sig om ingenjörstudenter i elektroteknik, som alla i princip relaterade till denna fördröjning och att den skapade liksom en frustration. Vi kommer tillbaks till den här reflektionen. Eh, den poäng som jag vill göra det är egentligen att tid och lärande, finns en intressant relation däremellan. Och att vi ibland eh, när föreställningar om att den relationen är rätt oproblematisk. Att den tid vi lägger ner i undervisningssammanhang också renderar i ett lärande ganska omedelbart efter att vi har undervisat. Och eh, Jag tror att den här relationen behöver problematiseras. Och, eh, och att vi behöver tänka lite kring hur, eh, att vi har rimliga förväntningar på vad studenterna faktiskt, faktiskt lär sig. Så att Det här är en fråga som jag bär med mig ständigt och jämt, kan man väl säga, när, när jag får frågor om hur vad som är effektivt, hur kan man optimera utbildningar och hur kan man skapa bästa möjliga förutsättningar för studenters lärande. Och det beror verkligen på, och hur vi använder tiden, och kanske också hur vi beskriver för studenterna vad vi vill att de ska göra under den tiden. Och som ett exempel tänkte jag bara ge en, några bilder av hur studenter uppfattar och hanterar sin studiesituation under det första studieåret. Och jag tänkte gå tillbaka till en, en, lite, en äldre studie som jag var involverad i, eh, som tittade på hur civilingenjörsstudenter hanterade det första året, och där man hade haft problem med avhopp. Ungefär 50 procent av studenterna hoppade av efter den första terminen. Och, eh, man undrade varför, egentligen och ville ta reda på hur man kunde jobba med studenternas studiemiljö, eller på, på annat sätt försöka förstå vad det var som var problemet. Och det rörde då förstaårsstudenter, som sagt, på civilingenjörsprogrammen i elektroteknik och datateknik. Och jag eh, genomförde en slags öppen enkät, försökte inventera hur ser studenterna på sin studiesituation. Vad är det de, de upplever som problematiskt? Vad upplever de som trevligt? Vad är, vad är det som, som, som de skulle vilja lyfta fram i sin studiesituation? Och sen genomförde jag forskningsintervjuer med en, en, ett urval utav dessa studenter som hade fyllt i den här öppna enkäten. Bara för att få en lite fylligare bild av hur de resonerar kring sina studier. Och det här var i det sammanhanget som många av de här studenterna befann sig i. Det var föreläsningar, stora föreläsningar där ibland upp till 200 studenter eh, var med. Och sen så följdes detta upp av eh, seminarieverksamhet, laborationer, eh, där, där studenterna förväntades lösa vissa uppgifter. Och När jag hade genomfört de här intervjuerna med studenterna och tittat på deras öppna enkätsvar och liksom försökt fundera över hur, hur ser det ser ut egentligen för de här studenterna, det som kom fram i en slags tematisk analys av, av intervjuerna det var just svårigheter. Och det kanske inte var så konstigt att 50 procent av studenterna faktiskt hoppade av under den första terminen, att detta blev ett framträdande tema. Men eh, svårigheter de bestod av flera olika delar. kan man säga. Det första rörde att ligga i fas med studierna, att det överhuvudtaget hinna med att göra de saker man skulle göra. Man pratade om att vara i fas, falla ur fas och så vidare. Jag hade aldrig hört det här uttrycket förut, vilket kanske säger någonting om mig, jag vet inte. eller om, om den belastning jag kanske inte hade utsatts för i min utbildning. Men det var intressant, därför att det var ett särskilt sätt man använde att prata om studierna. Men det handlade också om att prioritera, att prioritera olika delar i utbildningen som, som blev problematiskt i relation till det här med att ligga i fas eller falla ur fas. Och som en konsekvens av detta så hade studenterna också problem att förstå innehållet i undervisningen på olika sätt. I både föreläsningar, övningar och laboration. Men för att ge er någon slags bild av vad studenterna sa i intervjuerna, då, så tänkte jag ge några exempel på hur studenterna beskrev det här med att ligga i fas med studierna. Att ligga i fas, det är liksom när man är med på alla föreläsningar, och när man har varit där så åker man hem och går igenom det man har gått igenom på föreläsningarna, och gör de tal som rekommenderas i studieplanen. Det var det. Sen sa studenten också att det här är problematiskt, för i början försökte jag göra allting som stod som beting det det som var liksom, föreskrivna uppgifter. Det är ju löjligt! Det går ju inte! Man får sådana här papper på föreslagna uppgifter. Det står att ”gör det här och det här till nästa föreläsning” och så kommer man hem klockan fem på kvällen och ska sitta 24 timmar. Liksom. Det är ju konstigt! Dessutom har man ju tre ämnen, liksom. så man skulle inte ens hinna med att göra ett av dem till dagen därpå. Och Till saken hörde då att studenterna läste tre parallella kurser i normalfallet, åtminstone två kurser. Och Sen hade man föreläsningar på morgnarna och sen blev det övningar och laborationer på eftermiddagarna. Så att rätt mycket schemabunden tid eh, i det här sammanhanget. En annan student sa att den här ”indan”, studenternas nomenklatur för kurserna, introduktion till datalogi, det, den har sugit musten nu mig på något sätt. Man trodde i början att man skulle klara av det här, man började jobba med laborationerna och då vill man ju göra klart, och så har man kommit halvvägs och så ska man ha laborationerna klara i tid för att få bonuspoäng på tentan. Sen, det var som en morot för studenterna, att om de blev klara i tid med laborationerna fick de en extra poäng. Om jag inte gör den klar i tid måste jag göra den längre fram. Det känns jättejobbigt. Nej, jag vill bli klar i tid och sen sitter man och jobbar och försakar de andra ämnena, som man då också hade parallellt. Som en konsekvens av det så blev det så att studenterna hårdprioriterade de delar som de faktiskt fick poäng för och som låg närmast i tiden. Och Då uppstod en del prioriteringsproblem. Vi läser mekanik nu hela våren, sa en student, och tentar inte förrän i slutet på maj. Så det blir att man lägger den åt sidan för att plugga på andra ämnen. Så då missar man liksom halva kursen. nästan. Man har ju viktigare kurser som man har tentat på, och då satsar man på dem. För de tentorna ligger ju närmast. Så då tänker man att man kan ta den här mekanikkursen efter de tentorna. Så det blir lätt så att den kurs som man inte har tentamen på, den prioriterar man bort. Den får man ta senare helt enkelt, för att hinna med det andra. Jag tänkte, det är jag gör nu är att försöka måla en slags bild av det sammanhang som studenterna beskrev intervjuerna och det som kom fram när man tittade på det samlade intervjumaterialet. Och Då uppstår den här tematiken och den blir väldigt, väldigt tydlig. Och den hade då konsekvenser för studenternas förståelse också. Som en student uttryckte det på ett rätt målande sätt tycker jag. När man liksom nödtrycker in all kunskap i hjärnan så sitter den ju inte kvar. Och På eltekniken började då läraren prata om differentialekvationer. Och Då sitter hela klassen bara och då vad är det för någonting. Och då har vi precis haft en kurs, eller två kurser, såna här jättegrundläggande grejer. Det känns lite dumt att när man lär sig måste trycka allting så in allting så väldigt snabbt så att det inte blir bestående. Och sen ska man hela tiden börja med något nytt, och något nytt, och något nytt. Man måste hålla så väldigt högt tempo. Och här uppstod den här frågan om tid och hur man skulle ta sig an studierna och försöka liksom hantera den här belastningen då som studenterna upplevde. Och hur gjorde då studenterna för att liksom hantera den här studiesituationen som åtminstone i, i det här sammanhanget framstår som ganska problematiskt? Det fanns studenter som, som kanske inte riktigt upplevde studiesituationen riktigt lika problematiskt, men jag kommer tillbaka till dem också. Eh, jo, ett sätt att hantera den här studiesituationen det var just genom någon typ av disciplinering som studenterna antog. Ett förhållningssätt som innebar att man disciplinerade sig i väldigt stor utsträckning skulle jag säga genom att använda bland annat externa hjälpmedel, en slags extern regulator. Jag har en äggklocka, sa en student. Så räknar jag 50 minuter. Det gäller att trycka sig igenom ett visst antal tal. Då klarar man tentorna, då förstår man. I matte och fysik måste man göra mycket, mycket, mycket jobb. Man måste läsa igenom och räkna massor för att bygga upp en problembank som man liksom kan referera till nästa gång du ser ett problem. Och den förståelsen kan du bara få om du räknar mycket, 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 mycket. mycket. Så jag gör så att jag räknar i 50 minuter, så tar jag 10 minuters paus och så gör jag kanske så i en 8 timmar eller något sånt där va? och blåser på. Va? Precis. Man blir lite lätt andfådd tycker jag, när man läser de här, eh, det här utdraget. I, vid konferenser när jag har presenterat det här, internationella konferenser, översatt citat, då, då har det gått liksom ett sus genom publiken. att Herregud, vad är det här för en utbildningsmiljö som utsätter studenterna för? Men det här var alltså ett sätt för den här studenten att hantera eh, en, en studiesituation som egentligen inte upplevdes som jätteproblematisk. Maten på kåren är ganska dålig ibland. Men jag har det här som min metod. Så jag hanterar den här situationen med alla dessa parallella kurser och de ganska stora beting vi har att hantera på det här sättet. Men det är en intressant illustration av hur man kan hantera eh, sin studiesituation. Många andra studenter gjorde på det här sättet, eh, eller upplevde, de hamnade i en situation där de blev tvungna att jobba i ikapp. Hamnar man nu fas kan det vara jäkligt jobbigt att komma tillbaks. Då måste man sätta sig en helg och bara stänga in sig och hinna i ikapp. Man missar väldigt mycket bara man är borta en dag egentligen. Så missar man några dagar så tar det ju lika många dagar, dagar ska det stå att komma i kapp igen. Och... Ett sätt att hantera den här fördröjningen, då kan man säga, eller, eller förskjutningen, att man föll ur fas med sina studier och försökte jobba i kapp, det var att egentligen ta en distans ifrån studiesituationen. Jag kanske inte ska följa den här studieplanen till punkt och pricka, eller följa den rekommenderade studieplanen. Gör allt där. Behöver jag göra det just nu? En av studenterna gav uttryck för ett helt annat sätt att hantera det här, så att skippade föreläsningarna, halva kursen, för de gav ju ingenting. Du bara sitter där och tittar på tavlan och vet inte alls vad det pratas om. Så under tentaperioden satte jag ett mål. Att läsa igenom alla kapitel och förstå. Sen fick det räcka. Så jag läste bara boken i två veckor. Det tog två veckor att läsa de sju kapitlen jag läste. För att förstå alltså. Sen kände jag att ja, nu vet jag vad det handlar om. Så skrev jag tentan och det gick ju bra. Jag tror till slut man hittar någon balans där man accepterar att okej, okay, man är inte bäst längre. Utan bara man klarar av kurserna. Det är mitt mål. Och Det här är intressant på ett sätt att se sätten som studenterna beskriver sin studiesituation på och hur de hanterar eh, sina studier. för att Det handlar verkligen om att hitta ett individuellt sätt att förhålla sig till sina studier som är funktionellt i det sammanhang man befinner sig. Och det är just sammanhanget som blir helt centralt. Och jag tror att en en insikt ifrån väldigt mycket av den forskning som har bedrivits som studenters lärande, det är just att det är studenternas tolkning av studiesituationen som är helt central för de förutsättningar de har att lära sig. Så att Jag kan som lärare skapa förutsättningar för studenterna genom att ge min bild av hur ämnet ska förstås, ge exempel, skapa konkreta, tydliga strukturer. men... Jag kan inte göra tolkningarna alltid åt studenterna, jag kan berätta hur jag tolkar och ge tillgång till sätt att tänka. Eh, men det är studentens tolkning av sammanhanget som också kommer bli vägledande för den lärprocess som studenten sen kommer att ge sig i kast med. Det tror jag är en, lite en, en, ska säga en slutsats av en situation där man tittar på studenters, studie, eh, eller st studenters perspektiv på studier. Är det äggklockan som studenterna liksom relaterar till? Hittar ett sätt att externt reglera sina studier. så att Jag räknar i 50 minuter, sen är jag ledig i 10 minuter. Då kan jag göra precis vad jag vill. Sen vrider jag på äggklockan igen och då går jag in i den stora koncentrationen. <laughs> eh, eller, ja, och, och, eller hamnar studenterna också i en situation där de har svårt att reda upp eh, studierna och helt enkelt hinna med och falla ur fas och känner att, att man tappar kontrollen över studierna. Och, den här diskussionen tror jag relaterar ganska mycket till pågående diskussioner om vad är det vi som lärare kan, kan förvänta oss av studenterna i form av akademiskt ansvar? Vad, vad ska studenterna ta för akademiskt ansvar? Och vad ska vi som lärare ta för akademiskt ansvar? Kan jag vara tydlig med det ansvar som jag vill att studenterna ska ta redan från början? I vilken utsträckning ska jag serva studenterna och skapa strukturen för dem? Och kan jag göra det? i ljuset av att de gör tolkningar av det jag gör hela tiden. Så att Det handlar om att hitta en balans. Men eh, en viktig utgångspunkt för en sån reflektion, tänker jag, både i det egna lärarskapet men också för dem, i dialog med studenterna, det är att studenternas tolkningar av sammanhanget blir helt centrala för lärandet. Eh, och om man går tillbaka till den här idén om lärande i högre utbildning och, och har med sig en, en medvetenhet om att, att, lär, att lärprocessen kan beskrivas som ett slags kontextualiseringsprocess, alltså att studenterna bygger ett sammanhang successivt av vad det är de ska förstå och kunna och kan relatera till, som blir tydligare allt eftersom. Eh, så, så kan den så att säga, bilden fungera som en utgångspunkt också för att förstå relationen mellan tid, och lärande. Därför att ibland så går det undan i lärandet, men oftast så behövs den här repetitionen och variationen i lärprocessen för att man ska få riktigt bra grepp om vilket sammanhang man befinner sig i. Det, det ger ju ett särskilt perspektiv på det här med progression till exempel i utbildningar. Kan jag ha samma bok som vi tittar på igen? och hur kan vi behandla den boken från ett annat perspektiv eller på en högre nivå? Så att Det handlar inte om att jag nödvändigtvis tror att studenterna ser exakt samma sak igen när de läser eller ska bearbeta samma typ av uppgifter, utan jag kan arbeta med den där progressionen. Och Det aktualiserar också frågan om högskolans roll, tror jag, lite grann. Att ska vi fokusera på utfallet uppfyllande av lärandemål, och såna ökad konkurrensförmåga och anställningsbarhet på arbetsmarknaden. Ja, det är viktigt med anställningsbarhet. Men om vi stirrar oss helt blinda på utfallet så är det väldigt lätt att glömma bort processen. Så att man måste ha med sig att processen eh, involverar en ganska dynamisk och individuell kunskapsbildningsprocess som handlar om att man blir någonting i utbildningen, inte minst inom ramen för akademiska professionsutbildningar, där, där eh, det handlar om att man socialiseras in i en profession också, och eh, vad den professionen kan vara. Men också för kan man säga, den, den, den pedagogiska forskningens eh, intresse i också hur vi tillägnar oss kunskap, en intressant knäckfråga. Hur kan vi beskriva och, och synliggöra den där processen? När? lär sig? Tenderar studenter att lära sig? Eh, kan vi hitta sådana moment i eh, ett specifikt ämne som, som öppnar upp för studenters lärande på ett, på ett bra sätt? Och i relation till det här så Jag måste nästan säga också, jag står och pratar och pratar och pratar, ni får gärna ställa frågor, <laughs> hade jag tänkt säga, men vi kan ju också ta frågorna i efterhand. Jag blir så engagerad själv, <laughs> känner jag. Eh, att Frågan om målstyrning blir också intressant att fundera över, inte minst i ljuset av den här relationen mellan tid och lärande. Därför att vi har mål som reglerar högskolans verksamhet, och vi har mål som vi ska, ska, vi, ska uppfylla. Vi har ett uppdrag. Och, eh, och den här målstyrningen tror jag man behöver tänka eh, kritiskt kring. Man behöver reflektera kring den i alla fall, vad den innebär. Så här skriver en av högskolepedagogikens främsta företrädare, Noel Entwistle, om det här i relation till den brittiska situationen med ”intended learning outcomes”, där, där man också har fokuserat ganska mycket på att skapa ett sånt här målstyrningssystem. ”Intended learning outcomes is part of a process that controls and as a consequence restricts outstanding teaching. The advantage of in making clear what has to be learned is unarguable. that in some degree courses, students face literally hundreds of such descriptions of the component outcomes, which encourages students to tick the boxes and move on. In so doing, they are left with no real sense of what the underlying nature of the discipline involves, and may also fail to use the past knowledge to build up integrative understandings. With this means that. Om vi fokuserar för mycket på procedurer och utfall, så säger att de här, de, här, de, här, de här målen är viktiga, och sen så checkar vi av att de är nådda genom olika typer av uppgifter, då tenderar vi att lotsa studenterna så mycket att de egentligen inte får syn på det de lär sig. De hinner inte reflektera över det, de hinner inte heller bygga upp de här sammanhangen för sitt tänkande, som vi egentligen hade tänkt oss att de skulle bygga upp. Och det är det som konstituerar förståelsen, som då var vår målförståelse. Så att det handlar om hur mycket procedur vi lägger in i, i undervisningen. Ett annat, och, och Risken är då att man hamnar i någonting man har kallat stoffträngsel eh, i olika sammanhang. because they know the subject so well university teachers often argue that they have to include all the main aspects of a topic to ensure thorough coverage but the sheer volume of content may then obscure the essential features of the subject through an overemphasis on detail in incidental or incidental aspects of Uh, or confusing qualifications. Teachers may well feel better about having given a full exposition of the topic, but what really matters is the general level of understanding reached by the students. Och det här är egentligen bara ett sätt att understryka att om jag försöker att säga allt för mycket på en och samma gång så är det risk att min poäng inte går fram. Så att det handlar väl om, om, om en princip, en balans i hur vi vill representera ett ämne. Det, det ämne som jag är företrädare för genom olika sätt att tänka och exempel. Att man liksom ser på vilken respons man får från studenter. Så det är nog att betona kommunikationen och lärprocessen som är en kommunikativ process. Så att man helt enkelt kan, kan få till det här meningsutbytet som vi, som vi kanske helst av allt skulle vilja se. Återigen så är den här frågan om tid och lärande tror jag helt central. Jag fick frågan på Stockholms universitets lärarkonferens eh, för ett år sedan. Var det eh, var en, en lärare som räckte upp handen och sa Hur vet man att 7,5 högskolepoäng är det optimala sättet att strukturera högskolemoduler eller hög kurser? Finns det evidens för det? Svaret är nej, det finns det inte. Fem veckor är inte eh, framforskat som en slags evidensbaserad utbildningsform, eh, alltså i modula ett modulariserat system. Men det är administrativt väldigt behändigt. Så att hur vi strukturerar utbildning, det kan ske på väldigt många olika sätt. Det viktiga här, det är väl att vi har syn på processerna. Hur kan vi lyfta fram de processer som är kvalitetsdrivande, till exempel, i utbildningssammanhang? Kan vi försöka suga tag i de aspekter som, är, som vi ser är generativa i mötet med studenterna, och bygga på dem, så då kan vi komma en bit på väg i det här, givet att studenternas tolkningar av sammanhanget som de befinner sig i är helt centrala. Ja. Jag, tänk, jag tänker också att, att det här med att eh, vad vi pratar om nu, det är lite grann det här relationen mellan process och utfall. Alltså vad, om vi vi vet att studenternas processande eller bearbetning av materialet, det är det som behövs för att ett utfall som, är, är, som, vi, som vi tycker är önskvärt ska komma till stånd. Då. Så då handlar det om att skapa förutsättningar för den där, den där processen egentligen. Det det är också en viktig poäng, att det finns liksom ingen undervisningsmetod som skapar det automatiskt, utan eh, varje och det är det som hör till den praktiska lärarfärdigheten i någon mening, att man tar liksom ett klassrum, tar position, eh, kommunicerar relationer och stimulerar lärprocesser där och då. Och det gör man varenda gång man kliver in i och möter studenter. Så jag tror att eh, man kan ha ett antal käpphästar som utgångspunkt, bland annat att less is more i den, här, i den meningen att man kanske inte behöver trycka in precis all information på en och samma gång, utan att det handlar om att kommunicera perspektiv eh, till studenter. Och då, då är det en ganska bra utgångspunkt för, för att, eh, att få till en sån kommunikation. Och sen kan det göras på många olika sätt. Då får vi tacka så mycket med en varm applåd. Tack så jättemycket. Tack.